Tror ni det är fel? Nej, alla får hitta ett bra, så bra de tror på själva. Stopp. Vada. Vada. Nu har vi det. Här är en bra stock, hörni. Alltså riktigt bra, inte som den förra. Har du kollat att ingen är borta? Nej, jag har inte. Jag vet inte hur en sån kontroll ska gå till idag. Vi får kolla sen hur många vi är kvar. Det är svettigt idag, va? Ja, jag har lite mycket kläder. Det är nog nästan 30 pers här i gruppen. Det är jättekul. Vår vind är friska lika och viska lunda. Sorry.